denna videon så vill jag bygga vidare på det som jag visade i förra videon med klassarv. Klassarv. Jag vill också lägga ihop det med det som jag gick igenom föregående video, vilket var ArrayList. Så en fördel som man får när man jobbar med klasser och objekt och man börjar jobba med arv, det är att när man skapar en jag hittar min ArrayList här. Ja. När man skapar en ArrayList så måste man ju definiera vilken typ som den ArrayListen ska hålla. Och den typen kan ju bara vara en typ. Så därför kan en ArrayList bara hålla en typ. Men om vi jobbar med klassarv så kan man egentligen säga att vi tillåter ArrayListen att kunna hålla flera olika typer. För om en typ ärver ifrån en annan typ så är den typen båda typerna. Och en ArrayList, om den håller själva superklassen eller basklassen, så kan den hålla alla klasser som ärver ifrån superklassen. Alltså då alla subklasser kan ligga i samma lista. Jag tänkte visa detta här. Så om vi tittar på vårt exempel här så skapade vi ju en klass som hette Fordon som var vår superklass. Och sedan så skapade vi en klass som hette Motorcykel som då är vår subklass. Och Motorcykel ärver ifrån Fordon. Om vi tittar här då på Arrays exempel behöver vi inte, men om vi tittar på klasser och objektexempel här så kan vi nu, vi ser att vi har en motorcykel här och så ser vi att vi har tre stycken bilar här. Men vi har inget fordon. Jag behöver ett fordon till exempel en buss. Eftersom jag inte har byggt om bilen till att ärva ifrån fordon ännu så kan jag inte riktigt visa det som jag vill och det skulle ta lite mer arbete att bygga om bil så då blir den här videon väldigt lång. Så jag väljer att skapa en ny klass som jag döper till buss. Buss stavas väl med 2 S. Så här står det med 1 S. Ja, herregud. Så vi har en buss här och bussen ska egentligen ha precis samma sak som motorcykeln har. Så jag kopierar över den konstruktorn som motorcykeln hade och jag kopierar koden som säger extends fordon också och sätter det för klassen här uppe. Och sedan måste ju Public Motorcykel, det är konstruktorn, så nu måste den heta Public Buss. Men annars är de likadana. Så nu har vi en buss här i vårt program och sen tidigare så har vi ju en motorcykel. Det fina nu med detta är att jag kan skapa en buss också. Och då gör vi ju som så. B1 är lika med new buss. Och jag är inte jätteduktig på bussar. Men jag tror att det finns att Volvo gör säkert bussar. Och de är ju inte jättesnabba. Och de är alltid blåa. Och de är inte igång. Okej. Så nu har jag skapat en motorcykel. Sen har jag skapat en buss. Om jag nu skapar en lista som ska hålla fordon. Så då kan jag kopiera listan där jag skapade för bilar. Men istället för bilar så säger jag fordon. Det fina nu med detta är att för denna listan så kan jag lägga till motorcykeln. Och jag kan också lägga till
Bussen. Och det fina med detta är att det här kan jag göra för att båda två är fordon. Så man kan säga på ett sätt här så kan jag skapa en lista, en arraylist som kan hålla flera olika typer. Borde ju den här heta. Nu ser jag få en konflikt där för det samma namn. Alla fordon. Det namnet där. Yes. Och detta är arraylists plus klassarv. Och en annan av fördelarna till varför man vill använda sig av detta. Och om jag har en loop nu så kan jag också loopa igenom alla fordon. Men detta var denna videon. Arraylists och klassarv och fördelen med klassarv. När man använder, kan ha flera olika typer av objekt i en lista. På grund av att man har aktiverat arv. Tack så mycket.